Kristin Kaspersens ärliga ord om sonen Filip Lamprusts insats i TV, efter bakslaget hos Martina. Filip Lamprust hamnade mitt i ett kolakaos i hela kändis-Sverige bakar. Nu ger Kristin Kaspersen sitt omdöme om sonens insats i TV4-köket. Han gillar ju utmaningar, säger Let's Dance-programledaren till Nöjeslivet. Kenta Gustafsson, från misären på Plattan till skandalen i Schlagerfestivalen. Hur gick det till? Vad var det som skapade rabalder? När började intresset för musiken, och hur kom den odödliga Hammarby-låten till? Lyssna på Nöjeslivets podcast här. Och glöm inte att prenumerera så du inte missar nästa fredagsavsnitt. De tävlade mot varandra i Let's Dance 2021. Nu bildar Filip Lamprust och Michelle Tornu S ett lag i TV4, S hela kändis-Sverige bakar. Ett kanske ovant sammanhang för modellen respektive före detta elitidrottaren. I tisdagens avsnitt, som var det tredje i ordningen, fick duon i uppdrag att bland annat göra italienska bagels med pesto, lufttorkad skinka och soltorkade tomater. Dessutom skulle de göra en kolabörsel till dessert, med jordnötter och färskostkräm av hallon och citron. Och det senare kom att innebära en hel del eftertanke i köket. Det är väl typ bara socker sen har man grädde. Eller har man smör i? Ah, det löser sig, säger Filip Lamprust. Kolakaramellen visade sig vara lättare sagt än gjort. På första försök. Filip Lamprusts revansch i kändisbaket med Michelle Tornues. Eldprovet blev istället isären. Efter Lamprusts och Tornues kolakaos var nerverna på topp i bakköket. Hallon och jordnötter funkar jättebra tillsammans. Kolan tillför också någonting. Den är lite soskrig. Men i och med jordnötterna märker man inte av det, för det blir knaster hela vägen. Bra smak, säger Särberg. Let's Dance-duon vände alltså tidsbakslaget till någonting positivt, och kan nu sikta in sig på även nästa veckas avsnitt av Hela kändis-Sverige bakar. Istället var det skådespelarna Christopher Walter och Lia Boysen som fick lämna tävlingen efter tredje programmet. Kristin Kaspersen om sonen Filips intåg i Hela kändis-Sverige bakar. Vid sidan av TV4s kändisbageri gjorde Filip och Michelle nyligen comeback i Let's Dance. Detta då de i lördags satt i publiken för att heja fram Lamprusts mamma Kristin Kaspersen,
som kastades in i rollen som ny programledare i dansshowen bara en vecka innan premiär. När Nöjeslivet mötte Kaspersen inför Let's Dance-premiären berättade hon om stödet från familjen på plats. Jag vet att Filip ska gå med Michelle, och min yngsta son kommer med sin flickvän, säger hon. Självklart har hon full koll på hur Filip och Michelle sköter sig i köket i hela kändis-Sverige bakar. Det är roligt. Jag tycker han är jävligt cool som tackar jag till det programmet. Verkligen. Men han gillar ju utmaningar, säger Kaspersen till Nöjeslivet.